have said what I wanted to. Maybe even cried for you. If I knew it would be the last time, I would have broke my heart in two, trying to save a part of you. Ser du här, Charlie? Charlie! Vad säger du, Alexander? Charlie, var ska jag börja? Det är Karen Carpenter i ena änden. Det är Whitney Houston i andra änden. Du har ingen aning om man sjunger en falsk ton. Du kan inte sätta en ton fel. Du är så fruktansvärt musikalisk. Jag älskar din röst. Och älskar din person. Och du är en hjälte. Du är inte ett offer. Och det är det som gör dig så stor, Charlie. Jag vill inte jämföra dig med sångerskor tidigare. Charlie ska få vara Charlie. Och du måste få en karriär som Charlie. Du är lysande. Du är en diamant. Du är magi. Okay, jag måste säga till dig that I just love how you took everything in your life and I felt it all come out. You reduced me to tears. It was beautiful. När jag kollade på auditionprogrammet på TV där du var med, så satt man och tänkte, varför fick inte hon en Golden Buzzer? Det var ju någonting som det skulle hon ju haft. Men nu är man ju glad att du är tillbaka en andra gång. Och om man tittar här in och tittar på juryn, så känns det ju konstigt om du inte är tillbaka en tredje gång nästa vecka. Alltså Charlie, du vackra, magiska, underbara Charlie. Jag känner allt du sjunger och man är trygg när du är på scen. Jag känner mig trygg i din famn. Alltså wow, grattis det du gjorde. Alltså grattis.